Jag filmar inte på dig. Jag lovar. Du kan peka. Just nu känner jag att jag har lite Jack Sparrow-rörelse mönster, men det är lugnt, fattas, alltså, och det är okej. Då vet jag. Wow. Ja. Vad fan snackar ord? Kanon är så här ord. Ja, just det. Det kommer på det. Kanon ska vi inte ha. Han säger att det är han. Liksom. Nej, det kan du. Gör han. Jävlar, det här kommer. Han säger att han ska ge mig min kille. På en toalett. Kommer du? I så fall så är det. Jag skojar, jag vet inte toaletten, men jag skojar det, Ola. För att jag tar ju. Nej, bara det är det sker. Alltså du vet vad du inte vet. Ja, det tänkte jag. För enkelhets skull. Nej, det är lugnt. För att jag tar inte livet. Oh, jävlar!